sa igår så skulle jag ju börja dagen med att redigera en vlogg. Och jag är äntligen färdig med det. Så nu är klockan 5:01 och jag kan starta vloggen. Jag har inte ätit någonting idag. Utan bara druckit lite matcha latte. Så jag behöver få i mig någon form av cellulos. Vi ska gå på en liten promenad så vi kan få lite frisk luft idag. Alltså jag gör typ allt i min makt för att slippa åka och handla. Alltså jag vill verkligen inte. Det kommer vara så mycket folk. Jag orkar inte. Men gud. Jag sitter fast i en sladd. Så nu har jag hittat på att jag ska göra saker här inne. Jag ska handla till, alltså, så att jag kan göra mat till nästa vecka och vi ska ha julbord. Jag har inte ätit någon julmat i år. Och julbordet jag får, det är liksom det vi ska äta hos mina föräldrar. Och jag vill göra några så här vegetariska rätter att äta och som jag brukar göra som jag tycker är goda. Så vi liksom inte missa det. Så vi gör någonting själv. Så jag hade egentligen tänkt att jag skulle laga typ all maten idag och filma det. Men alltså jag har verkligen ingen energi för det idag. Jag är bara väldigt stressad över allting jag måste få färdigt nu. Så jag kan typ inte tänka på det just nu. Men jag har skrivit inköpslistan i alla fall. Jag gjorde det i morse när jag vaknade. Men jag ska ta mig till affären snart. Jag tänkte bara jag ska vänta lite tills det blir lite senare. För att då kommer det nog vara lika mycket folk. Så att jag undviker dig i alla fall. Så jag tänkte bara jag ska organisera lite här bland garnen. För att det känns som en roligare sak att göra. Jag försöker typ bara så här lägga allting så, som det som liksom så här är i samma storlek. Så att de ligger i samma lådor. Så att det är någon liten ordning av det här. Men jag har ändå inte plats med garnet som jag köpte. För sen när jag har satt på baksidan av, alltså på hyllan ute i vardagsrummet. Så är det ju massa plats i alla de hyllorna. Så då tänker jag att då ska jag nog ha garnet där. Och så finns det lite så här olika insatser man kan köpa till Kallax-hyllan så att det är lättare att lägga dem. För det är inte så optimalt att ha dem i de här lådorna för att det får inte plats så mycket i varje låda. Men det blir lite fördröjning på det med att sätta fast på baksidan för att vi vill köpa en till hylla för att förlänga väggen som jag sa. Så jag vill inte göra det förrän dess. Och sen också, jag behöver måla den. Och det är så kallt. Så jag vill inte stå ute på balkongen nu. Så jag vill vänta tills det kanske blir lite varmare. Och sen så har vi lite, innan vi köper den andra hyllan så har vi lite andra saker här hemma som vi vill köpa. Vi kan liksom inte köpa allting på en gång. Vi är inte gjorda av pengar. Så vi får så här dela upp det till varje månad till vad vi kan köpa. Och nästa grej vi ska köpa i början på januari. Det är ju förvaringen här till kläder så att vi kan hänga upp allting för ja, just nu ligger ju alla mina kläder på golvet. Så det är prio. Och sen efter det så tror jag vi ska köpa byrån också som vi ska ha här inne månaden efter. Och där tänker jag att vi ska ha typ underkläder och sådana grejer där. I mars blir det. Så tänker jag att vi kanske ska köpa den andra hyllan och baksidan och fixa färdigt där. Så det går så här långsamt framåt. Jag har haft julgrejerna framme sedan november. Helt ärligt, jag börjar bli trött på julgrejerna nu. Jag
alltså så här, jag är sån person, jag tar ner julgrejerna innan nyår. Så jag har ju tänkt att jag ska ta ner julgrejerna typ dagen innan nyårsafton. Så att allting är borta. Och sen så ska jag inreda på nytt. Och det ska jag filma, så det kommer ni få se. Men då ska jag ju ta ut det här bordet igen. Och sätta den där granen står och sånt, för att den här är lite i vägen här inne. Ja, vi har ju alla så här spritflaskor och sånt som står här också. Få ut det och ställa det fint där ute igen. Och det blir inte så mycket krimskrams när julgrejerna inte är uppe liksom. Så jag är faktiskt taggad på det. Att få bort det och liksom så här återgå till det normala. Sen de här två tänkte jag att jag ska flytta ut också, inte nu, men sen till kontorsdelarna. Jag tror sen att jag ska ha mitt sminkbord här också, här inne. Så här blir det lite så här. Med walk-in closet, smink, där man fixar håret. Här är liksom uttag här inne så att jag så här kan koppla in min hårfön och locktång och sådana grejer. Så att jag kan använda det vid samma ställe och ha allting samlat på ett och samma ställe. Kanske använda en av hårtsarna för att få vara smink och hårgrejer i dem istället. Och bara flytta ut en hårts. Det var faktiskt en bra idé. Jag får panik av mina kläder som bara ligger här i en hög. Det är så svårt att hitta vad man har också. Alltså så här, det tog mig typ 10 minuter att hitta den här tröjan och då var det inte ens den här jag ville ha på mig. Jag ville ha en t-shirt men jag hittade inte den jag skulle ha, så då fick jag nöja mig med denna. Nu får jag väl typ ta mig i kragen och åka och handla. Jag får blindad av min blixt. Men vi ska till Lidl. Sebbe hängt mig också som moraliskt stöd. Jag tror att, alltså vi ska inte ha så här konstiga grejer, men så här några jättespeciella grejer, så vi bör kunna hitta allting på Lidl, så vi satsar på det idag. Hela detta kalaset gick på 900 någonting, men det är lunchlåda till Sebbe nästa vecka. Och sen julbord till typ en hel vecka. Potatis, gul lök, röd lök, majonnäs, senapsill, kebabsås, jordgubbssylt, grädde, crème fraîche, prinskorva, billis, rötris, basmatris, mjölk, grädde, citronjuice, soja, fläskfärs, marshmallows, saft. Jag ska testa och se om den är god, för de hade inte fan light. Vårtbröd, grovad lax. Aubergine till att göra sill. Sallad och gurka till Sebbes kebab. Levarbröd till Sebbes kebab. Ägg, dill, svamp till Janssonen istället för fisk. Och så köpte vi även en fryspizza, för vi ska äta det till middag idag. Sebbe tog två billis och jag tog en sån här mozzarella pizza. En stor tragedi här, för Siris fjäderleksaker är borta. Och vi kan inte hitta den. Jag har redan kollat i skorna en gång, men jag ska kolla en extra gång igen. Alltså jag har letat överallt. Jag har så här krypt in bakom tvättmaskinen, kollat under sängen. På massa sådana här konstiga ställen, men jag kan inte hitta den någonstans. Och Siri är helt förtvivlad, för hon hittar inte den själv. För hon har väl glömt bort var hon har gömt den. Den är inte här heller, Siri. Den ligger inte i någon sko heller. Jag vet faktiskt inte alls vad du har gjort av den. Jag har kollat våra väskor för att se om hon lagt ner där i tvättkorgarna. Ja. Kan inte hitta dem någonstans. Det är två stycken. Den ena har varit borta länge. Sen gav vi henne en till idag. För att hon skulle ha någonting att leka med. Och den gjorde hon också av med. Försök minnas vad du har lagt dem. Ja. Jag kan inte hitta allting. Jag vet inte var du lägger alla saker.
Egentligen så hade jag ju planerat att jag skulle börja laga julmaten idag. Men sen så insåg jag nu idag att jag tror inte det är så smart, för att jag ska äta julmaten i min livestream. Idag är det lördag. Jag ska livestreama på torsdag. Så ja, det känns som det blir lite många dagar. Så jag gör den imorgon istället. För jag ska ändå göra matlådorna imorgon. Och håller på att laga mat då. Så då kan jag lika bra liksom ta allt annat då också. Men all julmat är inhandlad i alla fall. Och det jag har planerat att jag ska göra, det är köttbullar till Sebbe. Jag ska bara steka prinskorvarna. Jag ska göra en vegetarisk sill till mig. Koka ägg. Vegetarisk Jansson. Jag ska göra ris à la Malta. Och sen köpte vi vörtbröd och vi köpte gravad lax. Så är det det vi ska ha. Jag tror det blir jättebra. Så ska vi äta lite julbord så här varje kväll. Fram tills vi ska åka härifrån. Så ska vi ju vara iväg några dagar. Jag tror att jag ska fixa lite varm choklad. Vi köpte så här spraygrädde. Och sen så köpte vi även marshmallows. För något jag tänkte på hela december är att jag skulle göra varm choklad. Och så skulle jag ha det i de här fina julkopparna. Men jag har liksom inte fått det gjort. Men nu har jag alla ingredienser, så nu är det dags. Jag mäter upp hur mycket mjölk jag ska ha genom att så här hälla i koppen. Så att jag liksom inte gör för mycket. Så det blir den här supersöta koppen. Det var den här som Sebbe gillade mest. Så jag tänkte han ska få choklad i denna. Och sen min favorit var ju den här. Så jag ska hälla upp lite i denna också. Det får plats väldigt mycket i denna. Så jag tar inte alltså fullt upp i denna. Och sen kör jag kakao. Typ 2 matskedar. Alltså sådana här matskedar. Jag gör den ganska stark ändå med kakaon eftersom vi ska ha grädde i. Och så kör vi 2 matskedar med socker också. Så ska jag starta plattan. Kolla så fina de blev. Love it. Weird. Så himla fint. Det kommer nog inte vara det lättaste att dricka den här. Dock. Oh shit. Är det något sämre? Vad jag får av liksom. Det känns typ likadant liksom. Buffar ni där? Det var varmt. Alltså. Jag brände typ tungan. Jag ska kolla på min söta mugg. Det här var typ det bästa köpet i år. De här 3 julmuggarna som jag köpte på Flying Tiger. Right, but it, you wouldn't understand, you know. I'm here to correct it. Well, what? You're ready, really don't know? Jag har hunnit komma så här långt. Ni ska få se. För den kommer ju vara vikt så här sen. Så runt så. Så det är... Jag vet inte bra om jag säger här bort nu. Men det är några rader kvar. Jag vill ändå att den ska sitta ganska löst. Jag vill liksom inte ha en super tight mössa. Så det känns som jag har typ världens största huvud för. Alltså det här är ju jättelångt. Men jag och Sebbe, vi ska se på en film i sovrummet. Så jag tänker jag ska virka lite till. Så får vi se om jag... Ja. Hur långt jag kommer sen. Men det är vad jag har gjort nu i alla fall. Jag tänkte göra min hudvård. Det var jättegott med varm choklad faktiskt. Det var jättelänge sedan jag drack varm choklad med grädde. Det har gått åt så mycket garn till att göra den där mussan. Alltså jag har börjat på garnnystan nummer 2. Och det var liksom så här stora nystan. Men som jag sagt innan så ska jag börja
sticka. Jag kommer inte riktigt ihåg helt hur man gör. Så jag behöver lära mig det igen. Men jag ska återuppta stickningen. Och så vill jag ju börja sticka kläder till mig själv. Och största anledningen till det är ju att jag vill börja göra kläder till mig själv. Men det är inte så ekonomiskt bra att virka då. För att alltså, det går åt så mycket mer garn. Så därför är det bättre att börja sticka när det kommer till sådana grejer. Sen så ska jag ju fortfarande virka vissa grejer som jag har fortfarande filten som jag påbörjade i typ början på förra året. Den behöver jag göra färdigt. Och sen så ska jag ju börja på en ny filt nu nästa år. En temperaturfilt. Så där är ju två virkprojekt och sen har jag lite andra saker som jag också vill virka. Ja, jag kommer att ha att göra både på virkningsfronten och stickningsfronten. Hudvården är på och jag ser ut som ett litet spöke. Men nu så ska jag och Sebbe mysa. Och vi ses imorgon igen. Imorgon, söndag, hej då! Nej, det är inte söndag. För dem. För dem är det inte, men för oss. Tror jag inte. Men för oss. Det är jag vet inte. Det är sista söndag imorgon, det kommer inte upp imorgon. Nej. Nej. Nej, det går inte. Ja, vilken dag det nu än är för er. Hej då.